den här låten var alltid den som jag var närmast i tårar i. Mm. För att också bara att se att publiken liksom, alla kollade. Är ni med i Stockholm? Fett att man hör alla sjunga med. Den här låten var alltid den som jag var närmast i tårar i. Mm. För att också bara att se att publiken liksom, alla kollade. Mm. Det var liksom ingen sjung med, för att alla bara satt och så här kollade, och så alla ljusen gjorde att det var ett jävligt så här overwhelming känsla. Fan vad vibe det är. I miss you like crazy. I do. Det här är också mest, den här är jag mest känsla av att så här performa. Det här är så jävla mycket känsla, för den här är också, den här fyller ut mina så här, du vet, så här gitarr, så ja. Så här gammal musik, så här rock. Lite så här rockballad craving som jag har. Det fyller den här. Mm, absolut. Jag ska hantera den. Turn off the lights and put it. Nu då, kolla. Höfterna här. Ja. Me so hypnotized, yeah. When I put my hands. Jag älskar ledden, för den är lite så här cartoon vibe på grejerna. Skitsnyggt. Kan du inte? Ja, men jag kan låtsas engelska texten. Alltså jag dog för våran DN-recension dagen efter, där de jämförde oss med sjukt tunga namn faktiskt. Det var såhär, det var, alltså den här konserten hade så himla mycket positiva grejer runt om. Det var ett utsålt, vilket var helt fantastiskt. Alla sjöng med alla låtar. Det var folk från liksom Spanien, Sverige, Norge, Frankrike, England. Och hela alla våra familj, vänner. Ja. Och sen recensionen dagen efter, eller recensionerna, det var bara så här magiskt. Snygg lång ton. Mm. Det roliga med den där tonen är att det där är den, just den grejen i det Benjamin testar när han vaknar då på 10 på morgonen, så ska han kolla om han har röst idag. Så då passa. Så då sätter han så här, så är det soundcheck. Han har inte sjungit upp. Han har precis vaknat, så bara if this back could talk. Nej, jag har ingen röst idag. Det kommer aldrig gå. Det kommer bli ingen konsert. Jag har ingen röst idag. Men det var också den som jag var alltid nojas med när jag, under hela konserten. Ja, du är alltid den. Dance off, du liksom tänker att så här, okej, okay, snart är det if this back could talk. Ja. Måste klara den där tonen. Så när jag satt där så bara but if this back could talk. Så bara yes, jag klarar den. Fast du satt där varenda gång. Men det är kul att du liksom, det var din uppvärmning. Kolla om den sitter. Kom så där. 1, 2, 3, let's go. Tror du att de bryr sig? Jävla anthem det är såhär. Ding ding. Jävla anthem. Ja. Släng ut handdukarna. Fulla med svett. Såna med. Båda vet det borde vara vi. Vad gulliga vi ser. Jag vet. Synd att nu blir jag lite sentimental. Fan, ska vi bli en duo? Nej. Happy thoughts. Happy thoughts. Snyggt, yes. Det är en bra finallåt. Fan vad de sjunger med på den här. Men här hade inte ens vi börjat sjunga, kändes det. Nej, men det gjorde vi ju. Efter de gicken så sjöng vi knappt här. Nej, det här var faktiskt, jag tror varenda konsert så var det här liksom piken. Nej, men det här är ju asfett. Att det är filmat. Jaja. Det här kommer vi alltid kunna kolla tillbaka till. Så jag är jävligt tacksam över att Och också att få det dokumenterat på det här sättet. Och inte en mobilkamera som har filmat.
Det här är liksom proffsigt. Man ser väldigt tydligt showen. Exakt. Röken och alla. Kolla. Den är en snygg bild. Kolla på röken. Den här visuals är faktiskt otroligt. Ja, röken nu i bakgrunden. Här. Always finds me.